Det vankas tävlingspremiär till helgen i kuppen borta mot KIF Örebro. Hur är känslan inom gruppen inför det? Men den är jättebra. Jag tycker det känns som att det är en tävlingspremiär. Och det är det här alla har längtat efter, att äntligen få kliva in i den här veckan. Ni kommer ju från ett slags kuppgenrep kan man säga, med 2-0-vinsten borta mot Piteå. Hur ser du på den insatsen? Jag tycker vi gör en helt okej insats. Vi vinner med 2-0 och vi står upp fysiskt. Lite små slarvfel som vi fortfarande behöver jobba på, men det går åt rätt håll. Och för egen del, det är du som gör de två matchavgörande målen som blev de enda. Ser man till dina senaste matcher så känns ju du som en av de kanske formstarkaste i laget. Hur känns det själv för din del? Nej, jag tycker det känns jättebra. Det är kul att få chansen att få spela, och då gäller det att visa upp sig. Och sen spelar jag också med fantastiska spelare runt omkring som gör mig till en bra spelare också. Så det är jättehärligt. Du har ju verkligen spetsats till där framme på de offensiva positionerna konkurrensmässigt. Hur ser du på att det har blivit kanske ännu hårdare än förra året? Det är självklart jättekul med konkurrens. Det behöver man ju för att hela tiden utvecklas och ge sitt allra bästa på träningen för att vi ska få en bra träningsmiljö också. Så det är jättekul att ha så stor konkurrens som man kan lära sig också. Vad gick du in med för tankar när försäsongen drog igång liksom inför det här året? Jo, men att utvecklas, att lära sig av alla nya spelare, att göra mitt bästa för att visa att jag verkligen vill spela. När vi pratade i höstas förra året så nämnde du att du fokuserat där och då väldigt mycket på fysiken och styrkan. Vad ligger fokuset på för dig liksom, här och nu rent utvecklingsmässigt? Självklart att fortsätta utveckla styrkan. Det blir en nivå till nu när vi kommer in i damallsvenskan. Och vi har ju märkt redan de två första matcherna att det är väldigt stor skillnad på styrkan och fysiken och så. Så att fortsätta jobba på det. Och sen finns det alltid detaljer som avslut och öva på massa mer. Räknar man in alla matcher som ni spelat nu på raken här, seriecup, träningsmatcher, så har ni alltså 19 segrar av 19 möjliga. Vad säger det om er som lag, skulle du säga? Jag tycker det är jättestarkt av oss som lag. Man märker att vi har en stark sammanhållning och att vi får utdelning av det, av vårt spel och hur vi vill spela. Så det är jättekul att se. Hur ser du på chansen att ta er vidare till slutspel i cupen? Jag tycker vi har jättestora möjligheter. Om vi gör jobbet för varandra och spelar som vi vill spela, så tror jag att vi kommer stå där. Slutligen då, något som måste tas upp är ju att vi häromdagen bara dubblade rekordet för antal sålda säsongskort och är uppe över 1000 stycken. Vad är din reaktion på det? Det är helt fantastiskt. Alltså, man längtar bara efter att få ha en helt fylld kanalplan med klack som står och hejar, och att man får höra det peppet från sidan. Men jag tycker vi har redan fantastiska fans på sidan av nu, fast vi inte får ha publik. Man får stöd från Instagram och bara nu att de köper, fast vi inte ens vet om att det får vara publiken. Så det är helt fantastiskt.